Let's do this the right way. All right. Yo, what's up, Blade Squad? Välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. All right, hörni, idag är det ingen vanlig video. Kolla, jag sitter här med en mikrofon. Wow, bra ljud. Low. Okej, hörni, idag blir det en nostalgi-trip. Idag blir det comeback. Alltså det här, ni som har varit med sen day one, ni var med när jag spelade det här spelet hela tiden. När jag köttade på online-server med mina kompisar, när jag köttade Skywars, när jag gjorde Mega Walls, vad heter de där? The Walls och allt det där. Alltså sjukt. Jag har börjat kolla på PewDiePie. Han har fått Minecraft att leva igen. Att se han har så kul får mig att också vilja ha så kul. Så jag har tänkt att jag testar ladda upp den här, så får ni helt enkelt kommentera vad ni tycker och tänker om den. All right. Men om den här videon går bra, så kanske jag fortsätter. Okej. Okay. Men yes, hörni, så jag tänkte att vi börjar med en single player serie eftersom hashtag PewDiePie fanboy. Create en ny värld. Och jag frågar min morsa bara, mamma, vad ska jag döpa min värld till? Lid City. Okej, okay, så vad ska vi ha? Survival, hardcore, create. Vi börjar survival, okej? Okay? Det var ett tag sedan. Seed, nostalgia. Skål. För en ny start. Välkommen till min Minecraft-kanal. Alright, vi är inne i Minecraft-världen. Och vi hittar hästar. Åh, små ponies. Hej, hur är läget? Hej. Och du verkar skön. Du tycker ju om mig. Never mind. Vi måste börja hugga träd. Först och främst, träd. Prio 1. Okej, okay. Lite träd. Alltid bra att ha. Fixa ett crafting table. Tror mig eller inte, men jag har faktiskt spelat Minecraft här på senaste. Typ, jag spelade i 2 veckor när PewDiePie började. Men nu har jag inte spelat på ett tag. Så jag vet liksom allt nytt som har kommit att spela. Inte allt, men det mesta vet jag. Alltså grejen är ju, jag har ju märkt att det här spelet blir mycket roligare när man skaffar djur. När jag spelar Minecraft förr, jag skaffar aldrig djur. Nej, i början skaffade jag typ en hund. Men jag kallar den för vargen. Fast jag har en fucking hund. Så jag tänker, om vi hittar en hund så ska vi döpa den till vargen. Okej. Okay. Ett mysigt ställe där man kan bygga hus. Alltså jag känner vi är mitt ute i ingenstans. Wow, det här är ju mysigt. Det här är faktiskt mysigt. Vet ni vad? Jag har lärt mig. Ta aldrig första ställe. Nej. Det funkar inga så. All right, we're going on an adventure. We are in Lid City, ladies and gentlemen. And we are going to explore this freaking city. So, come with me. Okay. Oh my god. Vänta. Okej. Vet ni vad? Vi övernattar här. För grejen är... Okej, det är mitt på dagen. Alltså kolla, det är ju... Alltså det... Hallå? Borden, alltså det är helt dött här. Jesus Christ. Ja, vi fixar ett litet. Vi fixar någonting här. I don't know. Jag vill mina. Mina är fan mysigt. Om ni någonsin är stressade. Mina lite. På jobbet i skolan. Mina lite. Ni som har det stressigt hemma. Starta Minecraft. Mina lite. Advancement made. Stone Age. Känn på den du. Jag är tillbaka i stenåldern. Kolla, vi är redan. Get in an upgrade liksom. Let's go. Nu ska jag ha järn för, vet ni vad? Järn är bra. Vet ni varför järn är bra? För man kan freaking göra järn av det. Nice. Jäkla vad järn. Alltså det här är ju guldgruvan. Guldgruvan. Järngruvan. Kol. Kol är nice. Kol är bra. Kol är bra. Jag tycker jag är kol. För kol är gött att leva på. Okej, vet ni vad? Vi drar härifrån. Nej. Nej, jag vill... It's bad, snuta. Det här är Stone Age, mina damer och herrar. Pumpa, man vet aldrig. Vet ni vad? Pumpa. Okej, kolla. En pumpapaj. Jag är ledsen. När jag spelade Minecraft när jag var liten, då fick man inga kött av få. Alltså, det här är ju ändå guld. Vi har ju massor med mat här. Yo, what's up, boy? Vi måste börja dra. Vi har ändå... Oh, vänta, vi kan ju fixa en säng om vi dör de här. Sorry, man. Det här är fantastiskt. Det här är sån här bra start har jag inte fått... Hallå? Sån här bra start har jag inte fått på länge, alltså på riktigt. Djur i mängder. Och wow, alltså jag är ju... Ser ni vad exalterad det är? Berg! Det där ser episkt ut. Men den där skogen ser också episk ut. Ja, jag fyller 21. Oh my god. Vad är du för häst?
Jäklar, du är gammal. Han där vill, han, den där hästen vill jag ha. Oh my god, här vill jag bo. Här vill jag bo, jag ser det direkt. Kolla på den här lilla udden, oh my god, jag ser det direkt. 100% att vi bor här. Holy shit, nej, vi bor här. Jag vet exakt hur jag vill ha det. Jag vill ha en, två, tre, fyra. Så någonting sånt här funderar jag på. Att mitt hus ska typ vara här. Det ska vara typ en liten, det ska typ passa in. Det ska vara lite så här djungelaktigt typ. Och så ska det gå en liten bro från det här huset över hit till typ. Okej, jag hatar sådana djur på riktigt, alltså, help. Och så ska jag ha typ något litet hus här också, tror jag. Jag vet inte, men jag har en plan, all right? Oh my god, vänta, jag kan ju fixa en säng. Säng. Fort innan alla spanas. Nej! Jag trodde att man kunde ha olika. Lycka till att överleva den här natten, Ines. Håller inga de här pumporna typ borta Endermans? Eller har jag fel? Måste man typ göra en jack-o'-lantern eller vad de heter? Holy shit! Nej, det går bra det här. Det går bra, ingen fara. Nej! Dö inte! Vänta, nej, jag kommer! Han ville bara vara med oss. Han ville bara lära känna oss. All right, vi har mat. Dö. Okej, den här sanden vill jag ha. Jag har en plan. Det är därför jag vill ha sand. Ni ska få se min plan. Det är en fantastisk plan, ska ni veta. Nu kan jag göra en säng. Good morning! Vi måste hitta kol. Kol. Någon som har lite kol. Tack så mycket, grottan. That coal is fucking wonderful, mate. Är det här en ravin? Oh my god. Bästa sidet i branschen, alltså. På riktigt, alltså. Jag skojar inte. Vi måste börja odla då. Gör något lite snabbt här. Tjena fladder, what's up? Kan man inga fixa typ fladder med som djur? Vi kan kidnappa den. All right boys and girls, vi har en full grund right here. Vi har även fått en ny vän, fladder. Otroligt fin, otroligt vacker. Vänta, hur gör man rep? Vi måste ha slime. Funken. All right hörni, men jag tror att vi har en bra början här. Till nästa episod så ska jag ha fixa huset klart. Jag vill även utforska mer i nästa episod och kolla vad vi har att göra med i den här världen. Men yeah. Vet ni vad, innan jag avslutar, jag vill se till att den där hästen inga drar. Tänk om hästen bara, nope, you're not having me boy. Nu ska jag på en till, ni kan gissa den nu. Gandalf, ja precis. Så där, perfekt. Så du är här, dig ska vi fixa. All right hörni, tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Jag vet inte, alltså vad håller jag på med på riktigt. Om ni vill se en till Minecraft-video, överraska mig. Alltså jag vet inte, jag har inga förväntningar på hur den här videon ska gå. Jag fortsätter med den här serien om ni vill se den helt enkelt. Så överraska mig, gilla videon, kommentera. Hashtag Lit33, let's go. Så hörs vi nästa video. All right, Gandalf, säg hej då. All right Gandalf, säg hej då. All right, turn it on over. Hej då.